Kan du titta hit lite? Och le. Inte så stort. Sofie? I Amanda Adolfssons debut skildrar hon inte bara Berlins ungdomsliv med effektiva bilder och musik, utan även huvudpersonens resa från tonåring till ung kvinna. Vi har träffat Felicia Ankell och Hedda Stiernstedt för att prata om hur de förberedde sig och fick huvudrollerna. Jag kommer ihåg att jag satt på ett café och så fick jag ett sms om att få komma på provfilmningen. Och så kommer jag ihåg att bara namnet Unga Sofie Bell var så... Jag vet inte vad det här är. Jag vet inte vem som regisserar. Jag vet ingenting. Jag vet bara att jag måste göra det här. Jag ska döda alla andra som ska in på provspelningen. Inte riktigt så hårt, men nästan. Det var Amanda som regisserade. Hon var fadd, tror jag var. Och shit, hon kommer döda mig om jag säger fel. Nej, det är hon var fadd. Hon var fadd, eller hur? Hon var fadd på en tv-serie jag var med i som heter Portkod 1321. Och hade tydligen gillat vad jag gjorde där, även om det är en väldigt annorlunda karaktär, men hon gillade det och hon hade skrivit upp mig på någon lista över folk hon ville träffa, så var det, så då tog hon in mig helt enkelt för att provfilma. Nej, lite färg, vad kul. Du, kan inte du ställa dig i mitten där på mellersta? Är det något problem? Nej, alltså det är bara... Alltså alla är inte här. Du, sorry. Ska du vara med så får du gå och ställa dig. Vi måste ta den nu. Okay? Filmen följer den försiktiga Sofie och hennes mer oförutsägbara bästis Alice när de rusar ut från studenten rakt in i vuxenlivet. Filmen har fått bra kritik för de trovärdiga skådespelarinsatserna. De fick båda provfilma för rollerna. Jag tror så här att en provfilmning, man är oftast väldigt tacksam när man kommer på en provfilmning. För man är väldigt så här, tack att jag får komma hit. Nej men gud, nej, tack så mycket. Ja men det är så här, lilla jag. Ja men det är så här, man tar på sin tid, man har förhoppningsvis övat extremt mycket på sin text. Man har pluggat, man har provat olika så här, vägar att gå. När man kommer dit, man ska få ge sig själv att få ta plats och ge utrymme. Och om inte du är nöjd med en tagning, då får du säga så här, ja, jag är jättenervös. Kan jag få göra om? Nej, men alltså, jag tycker bara man ska få ge sig själv att få ta den plats man är värd. För att de ska vara glada att du kommer dit och att du gör ditt bästa. Och annars kan man be mig om min pep-playlist som till mesta dels innehåller 90-tals hiphop som handlar om hur fabulous man är. Den vill jag ha. Jag ska skicka den till dig. Tack. Visste inte jag. Unga Sofie Bell är Amanda Adolfssons efterlängtade långfilmsdebut och den andra filmen som erhållit Stockholms filmfestivals långfilmsstipendium. Hennes arbetssätt är något som passar Felice och Hedda. Hur är det? Ja. Så du måste berätta vad det är som har hänt. Amanda öppnade upp hela sitt hjärta för oss och vi fick vara hemma hos henne väldigt mycket och göra väldigt mycket improvisationsövningar för att komma in i karaktärer och vi pratade väldigt mycket och det var middagar och det var kaffe och det var bullar och det var liksom samtal. Vi fick göra väldigt, väldigt bra repetitioner som var, för att inte döda texten så gjorde vi inte scener i manus utan vi repeterade hypotetiska situationer som skulle kunna uppstå. Där vi också fick vara väldigt fria i våra egna tolkningar av det, men vi fick nya riktlinjer hela tiden av våra mål och vad vi ville och på det sättet fick vi repa karaktären och inte manuset, vilket var extremt bra. Adolfsson har helt uppenbart både ett strålande visuellt öga och en förmåga att få det bästa ur de unga skådespelarna. Men vad har då Felice och Hedda för tips till dig som vill lyckas med skådespeleri? Jag tror bara att man måste ha hungern. För att om man inte har den så har man inget kämpa för. Så fort man är hungrig, så fort man vill lära sig mer. Det finns kurser, alltså om man bara kollar upp. Jag vill gå en kurs nu i en slags teknikform i 3 dagar. Alltså det finns liksom så här, det finns så mycket och man ska bara suga sig in för att du kan alltid bli bättre, du kan alltid utvecklas och se film, gå på teater och sök skolor, men om du inte kommer in på en skola, gå din egen skola.
Gå din egen skola genom att prata med människor. Jag får ut bara nu när jag varit här, när jag pratar med skådespelare och pratar med människor som jag hyser respekt för, så känner jag att jag utvecklas på det. Men det är aldrig klar. Nej, aldrig. Nej, man fortsätter utvecklas hela tiden, man kan alltid bli bättre. Och ge inte upp.